Sverige har en befolkning på omkring 9,5 miljoner. Av dessa är det ungefär 400 000 som är blodgivare. Av dessa är det ungefär 250 000 som ger blod minst en gång per år. Medeltalet för blodgivningar bland dessa aktiva blodgivare är 2 gånger per år. Omkring 100 000 personer varje år får blodtransfusioner, varav en tredjedel är direkt livräddande i akuta situationer. Det är inget snack om saken. Sverige behöver fler blodgivare. Tänk vad många friska människor det är som finns där ute men som inte delar med sig av sitt blod. Jag tycker det är underligt eftersom det inte krävs mycket av en blodgivare. Man gör ju ingen stor uppoffring. Det enda man gör är att dela med sig av lite av sitt blod och man offrar lite av sin tid. För mig brukar det ta max en halvtimme. En halvtimme var fjärde månad. Om man jämför med annat som vi spenderar tid på så är den där halvtimmen ingenting. Det är som en droppe i havet. Men det är en viktig halvtimme. Man räddar liv på olika sätt. Förutom att man fyller på Sveriges livsviktiga blodlager så kan man bidra till framsteg inom forskningen genom att låta dem studera och experimentera med blodet efter att de har avidentifierat det givetvis. Och genom det så kan de komma på nya sätt att rädda liv. Det är tack vare ens blod. För blod är en färskvara och det måste användas inom 6 veckor. Genom att tillåta forskning med blodet så går ingenting till spillo.